Jag kommer ihåg, jag var väl 7 år någonting. Min mor och jag, vi åkte in till stan. Jag kommer ut från Möra. Va? Och så gick vi då på Epa och där hade de julkort. En packe kostade 10 euro för 10 kort. Och det tänkte jag, det här är ju någonting att göra. Men det kan man ju sälja när man kommer hem. Va? Så jag köpte en 4-5 packan, 40-50 kort. Och sen sålde jag dem för 5 euro styck. Och det tyckte jag var jätteroligt. Och så tjänade jag ju pengar. Så det är väl kanske där starten kom. Som sedermera blev Skånska Byggvaror. 50 år efter att Börje Blomqvist startade Skånska Byggvaror i Helsingborg är idag företaget Sveriges ledande distans- och e-handelsleverantör av byggvaror. Men som med många andra framgångsrika företagsbyggen startade det hela i liten skala. Jag fick tag i en lokal nere på Persgatan. 18 kvadratmeter stor var den. Billig och bra. Och så då är det igång med garagevindportar och entréskärmtak. Så jag satte in då en annons, utförsäljning entréskärmtak. Annonsen på Elan kom in en fredag och på måndag morgon var allt sålt. Sen vad det gällde garageportarna som jag sa så var det inte den här stussen som jag trodde det skulle bli. Va? Jag hade då en kund som gärna ville ha en ytterdörr som såg ut som garageporten. Så jag lät tillverka en sån här ytterdörr. Och det såg riktigt bra ut, tänkte jag. Men varför kan man inte försöka sälja ytterdörr? Så satte jag då in en annons i Kvällsposten. Och detta var inne en söndag. Och på fredagen, alltså 5-6 dagar efter, då var dörrarna sålda. Succén ledde 1974 till att Skånska Byggvaror köpte en egen snickerifabrik i Bjuv för att möta just kundernas efterfrågan på ytterdörrar, som gärna skulle vara i teak. Och just jakten på teak kom att leda Börje till Asien och nästa produktsuccé 1977. Vid något tillfälle var det väldigt svårt att få tag i teak för en år. Detta gjorde ju att ett halvår senare så åkte vi ut till Fjärnöstern. Dels köpte vi faner, sen åkte vi då till Taiwan och vi åkte till Korea. Och det var där jag då hittade det här med dokumentskåpen eller kassaskåpen. Efter framgången med dokumentskåpen var nästa stora milstolpe lanseringen av ett rum som snabbt vann villägarnas hjärtan. Alltså vi började ju med de här träutrummen 1985. Va? Det var ju en fortsättning av ytterdörrarna kan man ju säga. Va? Ja, men Sverige är ju ett sånt land som man behöver ett utrum. Tänk vad bra det är till påsk och till midsommar och när det regnar och ha den här lilla krypinnet. Du är ändå halvt ut och halvt inne. Efter uterummen i trä följde 1986 uterum i aluminium och produktsortimentet växte. Samtidigt växte också kundernas förtroende för Skånska Byggvaror som redan från starten erbjudit prisvärda och bra produkter över hela landet. Dessutom fraktfritt hela vägen hem. Det är väldigt viktigt att kunderna de är nöjda. Och därför har vi ju alltid haft en väldigt hög tröskel vad det gäller kundnöjdheten. Vi har ju varit uppe i 90-95% alltid. Och det visar ju att då kunderna är nöjda. Under 80- och 90-talet var det inte bara sortimentet som växte och kunderna som blev fler. Även antalet medarbetare ökade stadigt. Och Skånska Byggvaror kom att bli en mycket populär arbetsplats. Ja, jag kan ju säga det under alla åren så har, har vi haft mycket, mycket bra medarbetare. Och det syns ju också på längden som folk har stannat hos oss. Det är inte mycket dagsländer vi har haft utan de har stannat väldigt länge. Och det var inte bara medarbetarna som prisade företaget. 1992 fick Börje Blomqvist utmärkelsen Årets företagare i Helsingborg. 1998 var företaget en riktig pionjär inom digitala kundmöten med lanseringen av e-handel. Ett mycket viktigt steg som la grunden för den starka tillväxt som följde åren därpå. I slutet av 90-talet så valde så Börje Blomqvist att lämna över ledarskapet i företaget för gott med många kära minnen av åren med sitt företagsbygge. Försäljning är ju roligt. Träffa mycket människor är roligt. Mycket resor har jag varit med om. Trevliga medarbetare har jag haft under alla åren. Nej, det har varit väldigt, väldigt intressant och stimulerande.
Men riktigt ännu var epoken Blomqvist inte över. 2003 tog nämligen sonen Anders Blomqvist över rodret och nära nog tredubblade omsättningen under de kommande 10 åren. 2012 fick Skånska Byggvaror en ny huvudägare i Polaris och 2013 en ny vd. Jag har glädjen att få ta över ett så fint företag som Skånska Byggvaror som under många år har haft en god tillväxt och god lönsamhet. Nu är det mitt uppdrag att ta Skånska Byggvaror till nästa nivå. Så 50 år efter starten i en liten lokal på Persgatan i Helsingborg är idag Skånska Byggvaror Nordens ledande distans- och e-handelsföretag inom byggvaror. Och ambitionerna framåt, de är fortfarande högt ställda. Ja, de kommande 50 åren kommer att bli väldigt spännande och utmanande. Men vi har ju en vision. Alla hem ska bli gula och gröna.